flyttade bort. En mysig period i ett lag vitt och blått. Och jag flyttade norr och sen blev det kack. Nu är jag i laget som helt saknar klack. Och Kopitars bror skulle ge mig en pass. Kopitars bror, ja ni vet han som är kass. Och jag gick över blå och jag tittade ner. Och det kommer jag aldrig göra någon mer. Han gjorde mos av min nos, den unga de la Rose. Omkull somna om igen. Ja, den blev röd, spräng min nos. Tack vare de la Rose. Den blir aldrig så rak som förut. Så jag linkade ut. Han gjorde mos av min nos. Den unge de la Rose. Omkull somna om igen. Ja, den blev röd, spräng min nos. Tack vare de la Rose. Den blir aldrig så rak som förut. Så jag linkar ut. Och tackar Emil för den briljanta texten. Har vi någon spontan kommentar på det här? Vad handlar det om? Vad handlar det om? Ja, först trodde jag det var mig ni sjöng om att jag hade bytt lag i det. Ja. Jag blev orolig, men ja. Sen förstod jag att det var alls igen. Ja. Tror jag. Ja, ja. Jag tror att du är något på spåret där. Ja, det var tacklingen där i derbyt. Jag måste säga att det var fantastiskt text av Emil och ännu bättre framförd av min stora idol, Per. Du är min idol. Ja. Tack för hjälpen innan. Du har varit med och förberett en liten praktikant här för ett par dagar sedan. Ni visade talk-videon? Nej, den blev inte visad. Ett mysterium, jag vet inte varför. Det var en kort historia som jag ska göra lång. Jag skulle gå ut på talk-